men hallå där och horribelt välkommen ska du vara till avsnitt 16 av Jag spelar State of Decay. Idag är det söndag den 16 oktober, därav att det är avsnitt 16. Jag försöker ju göra ett avsnitt varje dag, vilket dock är väldigt svårt. Och idag så har jag tittat på Spelhjälpen. Så jag spelar in det här avsnittet 6:45 på kvällen. Spelhjälpen tog slut runt 5 ungefär, men jag har lagat mat och så. Och ätit, så det har ju tagit lite tid också. Så dagens avsnitt lär förmodligen inte komma upp förrän imorgon skulle jag tro. Och på tal om imorgon så ska jag ju ut på praktik. Och jag hoppas att jag orkar göra ett avsnitt varje dag även fortsättningsvis. Men det kan bli så att jag känner att jag inte orkar med det. Så om det inte dyker upp något avsnitt så vet du varför. Men jag ska som sagt försöka att hålla ett avsnitt om dagen. Vad ska vi göra för någonting idag, tror jag? Det verkar inte finnas något uppdrag. Det verkar inte finnas något direkt uppdrag här i området. Det är ju det där då. Och där finns det mystisk signal. Och så finns det ju uppdragen här. Stranger in Trouble, Help Find the Missing Survivor. Och The Law, som sagt, som vi har haft ett tag där. Jag sa ju att vi skulle flytta antingen igår eller idag, men det lär ju inte bli så. Jag ska försöka hålla dagens avsnitt lite kortare också, eftersom jag spelar in detta sent och jag vill ladda upp det så fort som möjligt. Var ska vi egentligen? Vi tar oss dit och ser vad det är för aktivitet där. Sam är faktiskt pigg fortfarande. Men det är om vi skulle byta till någon annan. Maja är paralyserad, står det. Det är ju inte så bra. Karen är distanserad. Och Jacob Ritter, det står inte vad hans humör är. Marcus är bekymrad. Vad har vi i inventariet? Vi har ju lite olika grejer här. Jag skulle nog kunna göra mig av med 2 Twinkies. Och sen så kan jag väl plocka på oss 2 hagelpatroner till här. Så. Och så är det ju hur det är med det vapnet där. Det verkar ju faktiskt som att det är bra skick på det. Så vi fortsätter spela med Sam. Eftersom hon är pigg och så. Oj, så är det ju inte någon idé att byta. Tur att Ed är en så bra skytt. Och att han står där uppe i vakttornet. Ja, vi fortsätter köra med denna jeepen här. Men jag skulle faktiskt behöva hitta... Oj, här var det mycket zombies. Jag skulle ju faktiskt behöva hitta en ny bil med tanke på skicket på den här bilen. Det ryker ju väldigt mycket från motorhuven faktiskt. Så
Det hadde jo ikke skadet å hitte en fin og fräsch bil. Det er våran gamle truck som vi kjørte med i går, er det vel. Det er det faktisk en truck som verkar være hel. Ja, det verkar faktisk være bra skick på den. Så vi byter til den. Det er jo liksom lika bra. Og så tar vi og drar iväg hitåt for å se hva det er for uppdrag åt detta hållet. Her er det nog bilar som jag har parkerat sedan tidigare. Där är väl veterinärstationen tror jag. Kolla in den bilen där. Den ser ju faktiskt väldigt snygg ut. Jag tror dock att den inte tål så mycket stryk. Så det är nog bäst att fortsätta köra med truppen. Jag tror att denna tål mest. Vad är det för något? Det är en sån här reklamskylt. Och så ska vi nog svänga vänster här vad det verkar. Och kanske köra uppåt någonstans, eller det är dit vi ska. Nej, vi får nog följa vägen faktiskt och se var vi hamnar. Den mystiska signalen är ju här i närheten, men oj, det var en feral zombie. Här verkar det vara en sån power station. Elkraftverk heter det väl? Eller kan elstation snarare. You know, it wouldn't be a bad idea to teach some of your skills to other folks. It might be a good idea if you train some of the rest of us. Oj, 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 oj. Här är det en hel del zombies. Det är den konstiga signalen också. Så när vi ändå är så nära den, så kan vi ju liksom lika gärna rensa upp så gott det kan, så gott det går här. Oj då. Där var det ett sånt mål. Och det är inte så bra. För som du ser så dränerar det energin och staminan. Vad heter det? Där var det en till bara för det. Det dränerar energi och... Oh shit. Jag måste nog faktiskt ta mig ut ur bilen. Och... se om jag kan poppa mer piller. Nej, det kan jag inte. Oj, oj, oj. Får nog ta och byta bil här faktiskt. Det är lite väl många zombies här för att jag ska våga ta mig an dem en och en så att säga. Oj då, här kommer det aldrig fler. Nej, det var en till sån. Det var många såna där som är, de är gärna fyllda med något pulver av något slag. Som gör att det dränerar både energi och livskraft. Så kan man söka igenom här lite fort. Nej, det kan man inte. Inte tillräckligt fort. Snyggt där, men det var inte lika snyggt. Nej, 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 sam, nej, nej, nej. Shit. Detta är
väldigt farligt område att vistas i. Och den signalen lockar till sig fler och fler zombies. Så frågan är ju om det är verkligen är värt att söka igenom den lådan där. Den innehåller ju säkert en mängd bra grejer. Där är det en skimmer också. Ja, jag är ju nyfiken på vad som finns där i. Det är ju det liksom. Jag gick och la mig runt... Fast nu kommer det ju fler zombies här. Så. Nej. Nu har vi ju lyckats öppna den i alla fall, men... Ja, nu tystnar signalen lite så. Undrar vem det är som lägger ut såna... Såna lådor här liksom. Så, nu kanske vi kan söka igenom den. Hoppas jag. Bilen är annars fullt med blod på. Area secure. No Zeds here. Bra. Då plockar vi på oss det som finns här. Så tar vi lassar ifrån lite grejer här. Så. Det var inte det jag skulle göra. Så. Det gäller att vara ganska snabb här faktiskt. Så. Nej, inte så. Så. I'm bringing the stuff home. Innan det kommer fler zombies här liksom. Jag hör en zombie här någonstans. Så. Det var den sista. Nej. Så, det vi drar härifrån nu. Jag hade ju tänkt att vi skulle kolla vad det är för... För... Another supply drop? Teach Marcus trick or two. This is weird. I hope we're not stealing from someone, but I guess they know where to find us. Jag tänkte att vi skulle ha kollat vad det var för militärikon där liksom, men det får vänta till ett senare tillfälle. Kanske imorgon, eventuellt om vi inte hinner med det idag. Men jag skulle tro att vi kanske inte hinner det faktiskt. Ja just det, jag gick och la mig vid efter 2-tiden någon gång i natt. Och så vaknade jag runt 8. Jag ställde klockan på 8:30, men jag vaknade runt 8. Och så jag har tittat väldigt mycket på Spelhjälpen. Jag tycker det är trevlig underhållning liksom. Och det är ju för ett gott ändamål också. Jag pratade väl lite om Ung Cancer igår tror jag. Med betoning på väldigt lite. Och jag sa väl att jag inte visste om de gjorde... I know it's difficult, but we must insist that you do not bury any of your reanimated loved ones. Ja, det har vi redan hört. Att jag inte visste om de har... Om de utför forskning och så. Men det gör de tydligen inte, men de stödjer... människor, unga människor då, som har cancer. Har jag någonting mer? Ja. Så lassar vi av oss detta. There you go. Don't say I never gave you anything. My hero. Se nu, den kan vi väl lassa av oss. Och den och dem. Vad har vi där? Shotgun, Cleo Revo Shotgun. Experimental Revolver Style Shotgun från Cleo.
Den skal nå faktisk hun få ha. Ja, så vi byter våpen. Eftersom hon har en shotgun sen tidigare så tänker jag att hon kan ju fortsätta ha det. Cleo Crab, eller vad står det? Cranial Breacher by Cleo. Den är något tyngre, men jag skulle tro att den är bättre än batongen. Så lägger väl den i lådan här och så equippar jag den. Det gjordes automatiskt tydligen. Så, då springer jag och hämtar det som finns kvar i bilen. Det var ju bara en grej vad det såg ut som. En landmina eller något. Ja, en mina ja. Så. Och så springer vi in. Jag undrar vad man använder, oj, vad man använder minorna till. Eller ja, hur man använder dem kanske man skulle säga. Så. Då lägger vi ifrån oss dem också, för jag tror inte att det är någonting som jag tänker använda. Så då. Då ska vi lära Marcus ett och annat alltså. How about it? Jag tror väl att han kan. Han kan det som Let's go han somewhere behöver else. kunna No egentligen, point in men. drawing more of them here. Ja, eftersom det är ett uppdrag så får vi ju åta oss det. Vi tar väl denna, för det är den som är minst risig. Även om det är svårt att tro det med tanke på hur den ser ut. Så, då ska vi följa den blåa pilen. Och jag tänker ju inte göra om samma misstag som jag gjorde när Ed tog ut Allan. Det var ju för att prata som de gav sig ut, men detta är ju lite samma princip faktiskt. Jag undrar var vi ska då? Det är väl in på den lilla grus... Oj, där kommer det en hord ser jag. Jag kör förbi dem faktiskt för... Oj då. Jag hoppas att det inte är någon som väntar på att få post där. Det är hit vi ska. Till fabriken. Okay, now we're gonna kill some zombies the old-fashioned way. Det låter som att det är fullt med zombies här inne. Ja, där kommer de. Ett ganska enkelt trick är att köra över dem så här. Och nu kommer horden hit snart också ser det ut som. För det är ju säkrare att förgöra zombies när man sitter i en bil så här. Än vad det är att gå ut och förinta dem för hand. Nu är väl zombiehorden på väg hit snart ser det ut som. Det måste finnas någon zombie kvar här. Och eftersom det är en zombiehord i närheten så vågar jag ju naturligtvis inte ta mig ut ur bilen. För det var ju så som det gick illa med Allan. Och både Sam och Marcus är två favoritkaraktärer. Så jag vill inte att de ska dö. Så därför så försöker jag spela så lugnt jag bara kan. Är det fler där nere? Ja. Oj då, där kommer det en hel hög med zombies. Det är faktiskt många som ingår i den horden.
Det blir bara farligare och farligare i detta område, så liksom. Oh shit, shit! Det var fel knapp. Jag tänkte bromsa lite, men jag gasade på lite väl häftigt där istället. Det är ytterligare en hord. Det är väldigt mycket zombies. Och här kommer resten så. Aj då. Så. Och där kommer en liten eftersläntare. Den kan vi ta för hand sen. Det är bara så att vi inte blir överrösta av zombies. Det är några zombies där också, ser jag. Och här kommer det en utspringande. Okej. Så vi ska alltså ta oss härifrån nu till nästa ställe. Så. Och det är in här vad det verkar. Här vid kyrkogården. Oj! Nanna gömde sig där i häcken. Det känns säkrare att köra in med bilen här. Now, let's try some shooting. If you have one, attach a suppressor to muffle the sound. These things are homemade, so they don't last forever. Watch your ammo and try to reload when it's safe. Har vi clear the area? Ja, jag vet inte om jag vågar ta mig ut för att skjuta faktiskt. Det kommer ju en hel del zombies här. Och de är inte ensamma de som kommer, utan det finns fler bakom muren där. Så det känns annars säkrast att göra så. Ja, jag tycker att Marcus klarar sig bra själv innan. Men ja, nu kan han väl ännu mer. Kan vi köra här tror jag? Ja, det kan vi. Det är bra. Ja, då har ju Sam lärt Marcus en del nya saker då som han inte kunde sedan tidigare heller. Men jag tror att han kunde väl redan de sakerna tidigare. Där uppe är det något hus, jag tror jag har sett det tidigare. Man kan ta sig upp genom att ta sig upp för den bergsväggen där. Any hordes that come our way are gonna be sorry. Ja, det låter bra. Det låter väldigt bra. Kan man köra på den andra vägen här kanske? Bara för att se om det finns någonting av värde när vi ändå är här. Oj, där är det en gräsklippare som har kört över en zombie vad det verkar. I Peter Jacksons Braindead. Det är en zombiefilm. Så finns det en scen med en gräsklippare som är väldigt sölig. Så jag undrar om det kanske är lite av en referens till Braindead. Förmodligen är det väl inte det, men... Aj då. Jag försöker att köra av den zombien där. Bra. Det är väldigt mycket zombies här. Och här kommer det ännu fler. Jag fattar inte varför det är så mycket zombies i området nu. Om det är för att det gradvis blir svårare. Eller hur det funkar. Men det känns annars som att det är mycket fler zombies nu. Än vad det var
början av spelet. Oj, där kommer det en och hoppar ner från översta våningen. Så. Nu är det ju några zombies kvar här, men de kan vi ju ta för hand. Och så ringer ju klockan vid ett väldigt dåligt tillfälle. Vi ska bara söka igenom om Marcus, och Marcus springer hem. Jag ska bara söka igenom. Det kommer fler zombies ser ut som. Jag ska bara söka igenom huset här och har tänkt. För att se om det finns någonting av värde. Men det verkar inte som att, jo, där kan vi söka igenom kylskåpet. Hey, come here. Jag vet inte varför hon pratar när man stänger dörrar. Hon har ju ingen att prata med här, i alla fall inte vad jag vet. Så. Då ser vi om det finns någonting mer att söka igenom. Jag tror inte det finns någonting här på översta våningen. Så vi går upp en våning. Och hoppas att det inte finns några zombies här. Där är det en bokhylla man kan söka igenom. Och sen är det ju dags att återvända hem för att avsluta avsnittet. Vad är det för något? Medicine Resource. Ja, det skulle man väl kunna plocka på sig faktiskt. En stor ryggsäck. Ja, jag väntar med att... Spade neutered equals love. Det är en pudel ser det ut som. Jag väntar med att plocka på mig allt tills jag har sökt igenom allt, om man säger så. Så kanske jag kan skicka hit en vad är det? En candlestick. Det är någon docka. Så kanske jag kan söka igenom eller skicka hit en scavenger. Det är ju väldigt mycket zombies i området tyvärr. Men det kanske är värt att skicka hit en scavenger. Oj, nu hör jag en zombie här någonstans. Flares. Var hör jag zombien? Det måste vara på nedervåningen. Jag fattar inte hur... Oj då. Jag fattar inte hur han fick nys om mig. Så. Så måste jag skynda mig och stänga dörren här. Jag rekordade det en liten tid sedan. Jag skulle inte vilja hjälp att komma igenom dessa asshål. Det låter som att de är i en bad spot. Jag vill offer dem en hand. If you want to check it out, it's on your map. Okej. Så Tucker är i bekymmer då, eller? Use noise to lure in the sad. Långt där är en zombiehord, ser jag. Eller långt där borta, menar jag. Better do one more sweep. Make sure everything's clear. Ja. Det finns en zombie, ser jag där på minikartan. Som rör sig runt huset. Medicin. Container of medicine. Jag plockar på mig den. Och aspirin där också. Det är ju om jag ska skicka hit en scavenger. För det finns ju lite grejer kvar här. Eller om jag ska återvända vid ett senare tillfälle eventuellt. För det är mycket zombies här runt omkring. Så det är ju faktiskt... väldigt riskfyllt att jag kan ju lassa in i för sig, kommer jag att tänka på nu. Jag lassar in dem, den och den, och så kan jag hämta resten av grejerna då kanske.
Jag tror inte det var någonting mer på ovanvåningen. Så jag tar det som finns kvar här uppe. I'll run this home. Roger that. We'll be waiting. Var det någonting här också? Nej. Men det var någonting mer. Det var nog här då. Där. Fucking sweet. Och kanske även här. Eller där. Sen tror jag inte det är någonting mer att söka igenom här. Så då har vi nog fått, ja nu har vi fått med oss allting. Det kan man se på minikartan. Det är ett, en cirkel och ett kryss där. Vid byggnaden. Så kan man se att vi har sökt igenom här. Och att det inte finns någonting mer att söka igenom. Så då tar vi och drar härifrån. Och så kör vi hem. Så ses vi vid hemmabasen. Innan vi återvänder hem dock så ska jag se vad det är Tucker behöver ha hjälp med. Det känns som att det är väldigt farligt att färdas här nu. Det kanske börjar bli dags att flytta ändå. Dit kan jag nog inte köra utan att fastna. Så jag får se om jag hittar någon. Jag tror det är en feral zombie efter mig där. Den bara försvann. Nej, där är den. Oh, gott. Jag gör nog faktiskt så att jag återvänder hem med grejerna och så. Och så ser jag vad Tucker är ute för sen efter jag har lämpat av alla grejerna. Så får det bli. Så det är nu jag har lämpat av grejerna som vi hittade i huset. Och så försöker jag hitta vägen till Tucker. Verkar väl som att det är Tucker som är i fara i alla fall. Och eftersom Tucker är en av mina favoritkaraktärer så vill jag ju att han ska klara sig. Så därför så får vi ju... Shit, där kan man inte köra, ser jag. Så vill jag ju hjälpa honom. Han är tydligen i ladan här. Och man ska skapa en del ljud, eller vad stod det? Jag vet inte om... Verkar inte som att... Som att det finns någonting där, eller? Det blir ju ett sånt kryss där. Så här kan det vara lite säkert att kolla på kartan. Ja, det är dit vi ska. Ja, just det. Det är ju jag som gjorde den här markeringen, kom jag på. Då ska vi alltså längre bort. Nu har jag lockat ut alla zombies härifrån. Som var inne i huset och i stugan. Och det var ju kanske inte så där jättebegåvat. Men. Det är ju sånt som kan hända ibland. Vi ska nog ut på åkern här någonstans. Förhoppningsvis utan att välta bilen. Och det är en zombiehord där borta. Create a distraction. Det finns en. Nu kommer det ju fullt med zombies här.
Kan man söka igenom här? Nej, found nothing. Då får vi ta och dra härifrån. Det funkar jättebra att tuta, för då drar man till sig. Damn, they're on that thing like hobos on a corn dog. Då drar man till sig uppmärksamheten. Så då har vi väl klarat det uppdraget då, eller antar jag. Så då tar vi och drar hem nu. Förhoppningsvis utan några missöden. Vad hände med de zombisarna där? De bara dog helt plötsligt. Det kanske är om det är för många zombies på i området samtidigt. Find the missing survivor. Okej, så vi har inte klarat uppdraget alltså. Då får jag se om man kanske kan ta sig in här och förhoppningsvis hålla sig undangömd. Kanske stänga den dörren innan det kommer en massa zombies hit. Jag tror inte han finns här. Det är om han finns på övervåningen då. Ja, där. Ja, det är Karen. Come on. We gotta get going. Jag tror det var Tucker som var här inne. Let's get out of here. Jag tror inte det är någonting jag söker igenom här. Det ser inte så ut. Så vi tar oss ut här. Som tur är så parkerar jag ju bilen i närheten. Åh nej! Finns det då? Ja, det var ju schysst att lämna zombien till henne. Men vi fick ju fixa det själva ändå. Ja, men nu har vi ju räddat Karen då. Och det är ju gott det. Oj då. Jag har inte spelat någonting direkt med Karen. Eller jag har inte spelat någonting alls med Karen väl. Jag tror inte det. Så jag vet inte riktigt hur hon är att spela med. Så jag kan väl inte säga att hon är en favoritkaraktär så, men det är ju inget fel på henne heller, skulle jag tro. Då får vi ju ta och runda av här. Jag kom förresten på att jag glömde ju säga vad som var svaret på gårdagens fråga. Och svaret är The Secret of Monkey Island. Så om du lyckades klura ut den så är du faktiskt bra, för det var en ganska klurig fråga, tror jag bestämt. Så då återvänder vi in. Thanks. We got it from here. Ja, det kan ju vara bra att springa in där det redan är öppet. Men det funkar Thanks. Att göra så också. Ja, då har vi ju räddat Karen. Ja, nu är vi skadade. Eller Sam. Skadad. Och även Maja är skadad. Konstigt. Undrar hur hon blev skadad. Och Tucker och Karen är trötta. Så vi har inte många karaktärer att spela med sen. Det är bara Jakob, Marcus och Ed som vi kan spela med. Vi har fortfarande bara 8 personer i gruppen. Så jag skulle faktiskt vilja tillföra fler personer i gruppen. Men det finns ingen möjlighet att göra det just nu, och det kan dröja. Sounds like we have at least one horde inbound.
It's on now. Ja, då måste man ut och jaga horder alltså. Jag får göra det utanför kameran så att säga. Eller utanför inspelningen, för det är ju hög tid att avsluta dagens avsnitt. Och jag brukar ju avsluta dagens avsnitt genom att ställa en fråga. Men eftersom det inte verkar vara någon som är speciellt intresserad av att svara på frågor, så kommer jag väl inte ställa några mer frågor faktiskt. Och jag har bara ett fåtal frågor kvar ändå, så då måste jag komma på nya frågor för att ställa frågor. Så ja, det gårdagen var väl den sista frågan då. Om du inte jättegärna vill svara på frågor, vill säga, men eftersom du inte har svarat på någon fråga hittills, så verkar du ju inte tycka att det är så roligt, så då lägger jag inte ner någon energi på det, tänker jag. Så ja, då får vi se om det blir något avsnitt imorgon eller inte. Jag inriktar mig ju på att göra ett avsnitt imorgon. Det här avsnittet kommer ju för övrigt upp imorgon. Eftersom det är, klockan egentligen? Den är 7:30. Och det lär ju ta tid att rendera det här avsnittet, och att ladda upp det tar ännu längre tid. Så jag är ganska säker på att det här avsnittet inte kommer upp förrän imorgon. Så på sätt och vis så får du ju se ett avsnitt imorgon. Men ja, jag ska försöka inrikta mig på att även fortsättningsvis göra ett avsnitt om dagen. Men eftersom jag ska ut på praktik nu, så kommer jag hem lite senare skulle jag tro. Och det tar ju på krafterna att arbeta, för det kommer jag ju att göra. Även om det är under handledning så att säga. Så får vi se, men som sagt så hoppas jag på att jag även fortsättningsvis kommer att göra ett avsnitt om dagen. För jag tycker att det är roligt faktiskt. Det ger mig en möjlighet att föra en direkt kommunikation med dig. Nu är det ju ett väldigt fåtal personer som tittar, och sen så är det ju ännu mindre som kommunicerar med mig. Så ur den synpunkten så skulle jag kunna spela in ett gäng avsnitt på en gång och sen lägga upp dem dagligen. Men jag gillar ändå idén att spela in ett avsnitt om dagen och försöka ladda upp det samma dag som jag spelar in det. Och det blir ju lite på sätt och vis som en vlogg, om man vill kalla det för det. Där jag pratar lite om hur min dag har varit och så vidare. Och om du vill berätta om hur din dag har varit, så får du jättegärna göra det i kommentarerna. Ja, nog pratat. Det är hög tid att avsluta dagens avsnitt. Så du ska ha ett stort tack för att du har tittat. Så syns vi förmodligen imorgon. Ha det så gott!